Ja. Ja, hej. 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 Ja, jag ser det, det här är... Ja, du behöver inte säga någonting, Finn, jag vet vem det här är. Vet du? Ja, jag kan förklara. Ja, det är ju sotaren. Ja, just det, det är det. Ja. Tar du med henne och visar vart skorstenen är? Nej, vänta, va? Ja, det är den här... Stora fyrkanten, mitt på hustaket. Ja. Nej, nu tror jag blivit missförstånd. Jag visar henne vart skorstenen är, Ragnar. Ja. Men hallå, släpp mig. Ja, vart är stegen? Mm, va? Jag är tydligen sotare, så... Ja. Jag glömde mina kläder. Ja, jag ber om ursäkt för att det blev så där. Det är lite känsligt fortfarande. Förstår du? Jag vill bara träffa min far. Jag förstår det. Du ska få göra det också. Jag ska se till att han hör av sig. När jag var liten så undrade jag ofta vem han var. Ja, jag hade en naiv bild att han var borta för att han bekämpar brottslighet som en superhjälte. Men sen när jag växte upp insåg jag att han var inget annat än ett fekt, ryggrådslöst kräk som flydde. Ja. Ja, du är mitt barn. Eller ja, hans barn. Känner du honom väl? Ja. Det gjorde jag. Det gör jag. Han är en väldigt fin man. Asså? Ja, oerhört. Hur skulle du mer beskriva honom? Ja. Som du beskrev honom. Ett fegt kräk. Nej, som superhjälte. Som bekämpar brottslighet. Sån var han. Ställer alltid upp för alla och föregår med gott exempel. Och, ja, vilken man. Ja, det kanske var fel av mig att söka upp honom. Nej, jag går nu. Jag ska inte besvära honom eller hans fru igen. Men det var trevligt att träffas. Ja, det var det.